Ja, det var det 25 april idag. Alldeles snövitt. Jag såg på... Det var slaskigt på framsidan, jag ska se. Nu hoppas jag ska gå baka så att det blir så halt. Får se nu då. Vi ska gå så att... Förhållande tummen har jag sett. Ta lite försiktigt så att... Ha det bäst. Det känns som att det greppar ganska bra idag. Lite slaskiga här på framsidan här. Så att jag tror att det ska gå. Det känns som att när jag gjorde bomstress så känns det att det greppar. Greppar på det ju så här all round vinterdäck då. Så att, ja, jag ska ta och tuffla vidare här och hoppas att det går bom. Ha det bäst. Ja, då blir det att åka ner för backen här igen då. Jag hoppas att det blir typ så försiktigt att inte halka här då. Jag snöade på så sjuttorna. Jag vet inte. Jag på Särnen där hörde jag att jag har haft 2 decibeter snö. Nu då, det är ju då 25 april här nu då. Så att man ser på väggen där. Jag vet inte. Och där på de bänkarna också. När ser det snöva? Det var ju överraskande. Tyvärr då. Jo, men då ska vi starta den här då. Så. Och då ska jag ta mig ner och ta dem. Vad fan är det så? Ja då, vi får hoppas att lugna ner sig ett tag. Ja, verkligen. Du kommer. Jag tar en fin bild nu då. Ja. Hur många bilder tror du vi får ta bilder till nästa vecka? Ja, säg det. Men det här brukar komma, det ska hjälpa iväg det gamla som de brukar säga. Jo, det är viktigt här. Jag tog en handtur och gick ner idag och sparade lite. Ja. Spara lite bensin och så får man kondition av det. Jo, det är väl jättebra. Ja. Hej. Jag filmar snöflingorna här. Ja. Och värmar de här handskarna lite. Gemma på. Du bor då kvar uppe på lägenheten här? Ja, jag bor kvar där. Ja, det du brukar sitta där ute. Ja. Du och Kent och... Ja. Tack så. Då kan man säga att det snöar riktigt mycket idag. Man säger att det... Ja, det är så dåligt väglag. Och jag lastbilar bara. Jag bara tar blött och kallt skala så man kommer ja. Komma igång och snabbt hem. Och bort värmen. Ja. Ja, här var det mycket snö. Tja. Här var det... Jag kan bara kalla för vinterväder i Tallalov. Vi ska parkera igen och så fast den är riktigt. Jag blir alldeles gensnöad här nu så att jag har fått filma lite snöflingor här idag nu då så att då, lite fint lite fin snö också så att det bästa passa på innan man får in i värmen så kan det börja tyra bort det här. Det är en sån här värme. Här idag är jag med den här ringen bara. Jag tycker man ska kyssa den ringen tycker jag är så fin. Så att den får väl bli den här idag. Så att hej hej! Ja, nu får vi ut och åka skidor. Ja, ha det bästa allihopa, hej. Ja, hej allihopa. Jo, idag har det varit ett riktigt bussväder. Stora snöflingor var det innan idag också då. Och sen har vi ut och åkt idag så att det kunde kännas som man bromsade till. Ibland på vissa ställen så var det ganska halt och sådär. Så men det, jag tog med lite skulder och hem och sådär. Så man får köra försiktigt i halkan och sådär så att... Men ja, nu är klockan så 8:30 på kvällen så att jag ska göra såna här creepy stories tänkte jag då. Såna här där jag har gjort en speciell bakgrund så där som kommer vara lite i rörelse så där då. Och så kommer jag liksom prata in olika berättelser tänkte jag då. Ska se hur det funkar och så. Får se vad det blir av det så att man får testa se om det blir som jag tänkt mig då så att... Ja, så att
Men ha det bäst allihopa. Hej hej.